det var på våren nu, vårvintern 92 som de började på att prata vid hembygdsföreningen, Göran Bratt och Margareta Sorsnes, att vi ska ha några utställningar som vanligt, ja. Och innan det var färdigt hade de övertalat mig och samlat ihop lite saker och ting som jag gjorde på 30- och 40-talen. Och så fick jag ihop lite bilder och grejer och då skulle jag ha någon titel till det där, tyckte jag. Och då passade det bra med ungdomssynder. För sådana är det. Och här har jag gjort en liten teckning redan 1930 när jag var 11 år på Brites Pär i Västra Hörde. På strömmingshandlare Berggren hette han förstås. Som de flesta Rensjöbo kände då på den där tiden under krig. Jag har gjort en hare. Morfar min i Jonsson i Dalskog, det var strax före krig, 1939. Farfar Mikkel Orsson i Ollas i Österbyn, 33 och här 1935. Sen är det lite andra småsaker och så kom jag till utställningarna. 1944, 1945 var det. I Tröne, folkhögskolan i Glamsta står det till och med istället för folkskolan. Och det jag sålde en hel del utav mina oljemålningar. Och så kommer då den verkliga grejen 1947 vid Centralhotellet i Söderhamn. Och det var mycket folk redan första dagen, två dagar hade jag den där. Och det, jag sålde så jag var alldeles häpen. Hade varit uppe här i Dörrsfjällen och målat lite då på hösten före och det här var mot jul. Men så kom det då en recension, eller vad man nu ska kalla det, Söderhamns Hälsingekuriren. Och det var den 6-12-1947, andra utställningsdagen vill säga. Och det skrev kurirens chefredaktör Ragnar Furbo under fel rubrik. Det bästa som kan sägas om Hilding Mickelson, som igår öppnade en utställning av målningar och fotografier. Det är till och med några fotografier då på Centralhotellet i Söderhamn, är att han förefaller vara en mycket företag som ung man. Det var ju positivt. Någon konstnär är han inte. Ett faktum som varje duk vältaligt vittnar om. Hans tavlor har ingenting med konst att skaffa. Hans utställning borde aldrig ha kommit till stånd. Den representerar ett absolut bottenrekord i Söderhamn. Vilket säger tillräckligt om dess kvalitet. Och så vidare, skriver han. Och väl halshugger mig under fotknölarna är det. Här nere har jag en litet fotografi jag drog om. En björntroende på den där lådkameran när jag sitter och målar en tavla som finns med här. Kalmasen. En märklig kroketall nere vid Hörlesjön där hemma i byn. Och det var 1936. 34 målade jag fältens persersjöla med stenar på taket. Olofsfejsbyggningen där jag är född. Som är riven nu. Och affären i Västra Hörle. Den vi Östra Hörlebor kallar för Västerboa, minns jag. Här var det väl ett försök till självporträtt. Både på den där paletten, undersidan. Och ett från 1945. Den här bruden, den målar jag 38 redan. Hörleklack har jag alltid haft förkärlek för som hörlepojke. Och en som jag tycker är extra spännande med, det är den här från 1934. Jag målade till och med på duk den gången, annars var det ju nästan den här joniten här från Rensjö träfiberplattorna. Det är när det börjar på att frysa till på Hörlesjön. Och på den där tiden kallade jag mig Hilding Olsson. För lärarinnan, Brita Tidén, hon sa, ja men inte ska du heta Mickelson, det är ju farfar din som heter Mickel, pappa din heter Olle. Och så skrev hon Hilding Olsson. Och det gjorde jag. Här skänkte jag bort som så många andra till en nation på församlingshuset. Midnäsfolket, någon av dem vann den, minns jag. Och så gick den på en auktion så småningom. Och det var en person som ropade in den åt mig för 48 kronor. Det tyckte jag gick bra. Med ram och allt.
Så är vi framme där i 47, det där stillebenet. Det minns jag ganska väl när jag målade. Och det här är ju tavlor allihop som jag har lånat ihop för att de såldes på de här två utställningarna. Från en Hermodskurs har jag Prins Eugens molnet, ganska välgjord. Och så 1938 var vi några rangerpojkar i IOGT-are som cyklade i Norge. Och då gjorde en skiss där det motivet ifrån Trondheim. Och genast känner man att det är lite annorlunda än här hemma när jag gjorde det där. 44 gjorde den där lilla saken på Kalmasen. Där vi hörde sjön som jag kommer att nämna mer. Och 1935 som 16-åring så målade jag Drinkaren och döden, som jag kallar det. En hiskelig historia som satt i en skrubbvägg i mörker kanske i 30-40 år. 30 åtminstone. Nej, det var tidigare byggningen revs. Ett skånemotiv ur Hermodskursen. Och sen, om vi kan gå vidare, är det en motljusmålning uppifrån Bjuråker som jag gjorde 45. Jag får gå tillbaka till 36 för den där. Saken ur Hermodskursen, egen uppställning med Ollas kopparflaska och en bibel var det finns. Och så har vi kattkärn, den där grasögonkärn som vi brukar kalla pojkar, där vi badar rätt ofta. Hörde krack igen, och då var jag ända uppe i Mobergen 1944 under krig och tagit det där skymningsmotivet. Och 37 var det. Jag målade den där vid bron, den där fina stenbron så som den såg ut innan all förstörelse vid Trolldalen i Växbo. Med bostaden vid kvarnen med på den. Ett månskensmotiv från krigstiden 42. Och så kom jag till den här som jag tycker är så intressant för mig. När jag hade fotograferat när jag satt och målade 1936 här på Kalmasen. Och där har vi hisnapp längst i bakgrunden. Och vi har lite dramatiskt med sjön att det var islossningstid. Och så med palettkniven målar jag tjuvsten. Och det blir lite annan struktur på den. Så kommer vi till en rätt intressant sak, och det är Sörgårds Halmstackan i Knyssla 1940. Och den köpte Olle för 65 kronor med ram och allt bunden. Och nu är det sonen Per som rör om den där, och jag fick låna den. Förresten Kalmasen kanske, Kanton Larsson var det som köpte den för, ja om jag minns rätt, 180 kronor. Det var en härligt stor summa på den där tiden. Men den här med den här fålen och halmstackarna, 65 kronor står det bakpå. Och jag bjöd 10 gånger upp för Pärja lite sådär på skämt, men nej, han bara skrattade åt mig. En sak som finns väl hemma i Olla som Per och Märta fick, farbror Per. Och sen har jag några blommotiv här och var som finns på olika håll. Och den där rår Lassvibritan som vi sa här bort i bakom Skalleberg där hon bor. När det var rödmålat där. En bukett som 1939 som Olle fick, äldsta pojken på 30-årsdagen. Och sen är det hans hustru Eva som har haft hand om det. Återigen Hörlesjön. Efter solnedgången med de här Arbrobergen. Och Pärlum, den där originalet. Vi brukar liksom kalla dem skovaktare som bodde bort i Sönningsvallen, Sönningsboende. Fick den där en gång utav att vara del av mig. Ett motiv från Kvarna i Växbo där nere. Och så återigen på nästa vägg har vi den där kopparkrukan, vad vi kallar flaskan och bibeln från 1945, ser jag. Ja, då är vi här vid sista tavlan i det här första rummet.
Och den målade jag 1941. Ett som jag menar månskensmotiv, vintermotiv ifrån Svedja, Svien, som vi säger på Rensjömål. Det är väl Västergård har jag för mig. Med de byggnader som, och lader och så som fanns på den tiden. Och det är Maja Göransson, Sixten, och Maja köpte den en gång i tiden. Och det var roligt att få låna den här och, utan lite, lite större format. Och med det tror jag att vi får gå över till den det andra rummet. Ja, nu är vi i det andra rummet här, i kungarummet som vi säger ibland. Och här har jag ett motiv ifrån Härjedalen 1947. Och jag lättviktade upp och var där en vecka och målade lite. Och den skänkte vi till Anna Gustav Ros och sonen Åke. Och vi nu lämnar den för försäljning till den här lilla antikvitetsaffären här nere i Löten. Och den ville de ha 1500 för, och den blev såld häromdagen till en spanjorska till och med. Återigen ett fjällmotiv från 47, lika väl som nästa. Jag använde mig ofta utav palettkniven i vissa sammanhang när jag målade för utställningen där på hösten. 1941, en gålamålning igen. Det är Per-Anders i Glössbo hemifrån, där man bor själv. Och så är det här på kyrka, som en av Jon Anders jänten, sa vi förr i tiden. Inge är det som rår om. Och det intressanta där från 1946, det är att det finns en vinskäcksbyggnad nere vid Grisjöbäcken ner mot Löten på den tiden, som är borta nu naturligtvis. Och apropå gamla byggnader, 1944 under kriget, då målade jag den här tavlan emellan Jonses och Modigs affär i Glössbo. Och den här tycker jag är extra intressant, ja, Måbergen, de där kullarna bakom, och alla dessa lader, Hölaan. Det är Lindgrens Antons lillstuga. Och det är borta nu, en sån otrolig skillnad som det är. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och nu är det väl tre kvar utav dem i den tid som jag har nu. Och den här tavlan, den skänkte jag som så mycket annat till Rensjölopp. 1944 var det. Det var Evert Karlsson, den skickliga skidlöparen i Kilafors, som vann den. 1945 skänkte jag en ny. Och det var en skidåkare, mycket duktig, ifrån Ljusdal som väl hette Dahlgren. Och Evert berättade när jag fick ta på den här, fick låna, att den tyckte jag var väldigt fin, sa han, men han minns inte riktigt vad det var för motiv. Och det gör inte jag heller. Och året därpå, efter Dahlgrens Rensjöloppsvinst, det blir 1946. Ska vi gå till den andra väggen och titta på den? Ja, här har vi den andra gåvan till Rensjöloppet på skidor. Och det var 46 som jag visste har redan har sagt. Och det är ett motiv ifrån Järvse, gamla landsvägen. Gick lite längre ner då än nu. Jag satt och målade. Och jag har nästan roligt åt den här tavlan. Jag trivs bra med den. Och det var att jag har kostat på klacken så härligt hög i toppen. Skulle nog kanske kapa ner en liten aning om det skulle följa verkligheten. Men Evert han rådde om de här läggen, och det var bara en slump att jag fick höra att han troligen hade en par tavlor. Och det är jag mycket glad åt, att jag har fått tag i några diabilder så jag har den i minnen på det viset innan jag lämnar tillbaks nu. Det var lite omkring tavlor som jag har skänkt och som jag har glädjen att åter och se. Ja, då stod jag inför en som barndomskamraten Ristens Gösta. Gösta Östlund Rårom ifrån strand utav Hölesjön. I en brant sluttning alldeles mot vattnet så fanns den här märkliga tallen. En ung bror till den där kalmasen på något vis. Och jag fascineras. Timmerträn har jag aldrig haft någon riktig känsla för när det gäller med pensel och penna inte. Men se sådana här roliga svängar, det tyckte jag om.
Och särskilt då när det blev en inramning av klacken. Sen är det väl Per-Jörgen Bratt och Rut som har det här vårmotivet. Som jag tycker går väl an 1945 när jag var så för lite. 44. Det här sädskylarna, det var Albert Andersson, han som ordnade den här utställningen. Där både den första och den andra, han fick den där utav mig då, minns jag. Och den här köpte han för 80 kronor, sista utställningen 47. Ifrån Härjedalen, Färbod i Härjedalen, och det är Fönestadsberge som sticker upp där. Och den här, efter Alberts död, så var det väl några släktingar eller någonting som fick den i arv. Och i fjol sommar, 91 alltså, så gick den pension vid Brolins i Bollnäs. Och från dessa 80 kronor med ram och allt så fick han del ge 2000 för att kunna få tillbaka den. Så det är då en härnorna som vi tycker är roligt att vi har själv. Härjedalen var det. Även det här är ett motiv. Jag har inte signerat och inte daterat annat än på baksidan. Men det står, kallar jag den för Kullen, gården, molnet. Och den är från 47. Jag målade den faktiskt 48 efter skiss. Ja. Och det var väl Albert Andersson som fick tag på även den här. Och nu har den visst hamnat uppe i Edsbyn och var därifrån jag fick låna den. Åter ett motiv, mitt och kläppen 47. Om hösten när jag låg i sovsäck på olika ålder och måla. Och hade härliga dagar med det där åkandet med 98 kubikar upp under två dygn. 1944, hemma i Österbyn, med hörlklack i bakgrund och en plöjning. Det här är flanken, så uppe i flankbacken, som jag målade ganska tidigt. Åter ett Härjedalsmotiv efter Ljusnan. Och en som jag tycker personligen mycket intressant liten sak från 1945. I Gröspådalgången, bortemot Bulleberge. Och så sista i det här rummet, det här vårvintermotivet med solen som ljuskälla, som Gösta Östlund rår om, även den från 1944. Ja, jag glömde att det fanns några ute i farstun här uppe i Norrgårdsbyggningen på den här utställningen. Och då kan vi titta på dem innan vi slutar. Den här kallar jag Vandraren, och den gjorde jag speciellt för att ha i Frisport klubbstuga vid Skitjärn. Men när klubben lades ner, då var det Gustav Ros som kom och lämnade tillbaka den. Så det här har jag fått i egen ägo faktiskt. Och det är jag glad åt. Här under, likaledes, från 1945, det är svärfarsgubben Per Modig som går i blåblusen där och ska till snö. Den där snövintern som var då. Och sen har vi återigen nu, som tidigare, ett motiv från Härjedalen. Jag minns inte riktigt vad jag kallar den där, men det är kusin Kjell Edberg i Gävle som köpte den där vänligen. Ja, här är det två från 1944. Det här vintermotivet med de där nästan stillastående kalldimmorna, minns jag. De var otroligt kompakt den där morgon jag tog den här och skissade på det här motivet. Med en liten månskära som inte hade försvunnit den där kraftiga molnen som kom. Och så är det från hembygdsbyn här, Kyrkbyn, på nästa. Från 44 vintern med alla gårdarna utegården där ifrån Härnbergs, håller du det? Med några laden är på åkern som inte finns nu. Det här från 1951, det är ett av de, jag gjorde många blomstermotiv i en period och målat de här astrarna med palettkniven. 46 är vi, jag gjorde någon liten sak här som jag har svårt att minnas hur det var. Och intressantare för mig i varje fall, det är den där uppe, det är 44. Det är första, den förstfödde Olles dopbukett.
Det var blåsippor trots snö, vinter och sen vår just då som man fick i den där lilla skålen eller som vi hade med vid dopet 1944. Ja, de två sista kanske jag sa någonting om. Och det är de enda jag har målat på senare tid. 1962, den 17 augusti var det, som jag var uppe vid Ängratörn. Albert Wiksten var med och det blev ett hellregn utan liker den dån. Och jag har svårt att hålla fingrarna i styr, hitta en pappskiva. Fråga Albert, hur får jag låna färgerna dina? Och så satt jag mig i Lisas rum som vi kallade det. 40 minuter minns jag höll på och kleta på den där bruna pappskivan. Och det blev den här lilla målningen med de där rosorna och stolen och det ovala bordet och trasmattan som är avdelad, vävt till och med. Och sonen Hasse som blev konstprofessor. Det var väl nostalgi med naturligtvis. Han var väldigt förtjust i den där lilla tavlan. Han bad att få se den flera gånger. Och så den allra sista nu. Det var från 1985. Och det är ju ett rart minne. För då var det barnbarnet Petter som satt i knä. Och han ville absolut se farfar måla med de där spännande färgerna. Som han hade sett i någon låda där nere i källaren någonstans. Så då satt han i 2 timmar med mig har jag för mig att det var. Lugnt och stilla när jag målade den här lilla tavlan hemifrån trädgården. Någon gång strax efter midsommar var det. Och med det så är det väl punkt och slut med det här med att måla tavlor för mig som jag förstår.